Välkomna till alla våra deltagare och tittare. Klockan har väl precis slagit 12 och jag vill hälsa er varmt välkomna till det här seminariet. Vi ska presentera ett projekt som vetenskap och allmänhet har startat här under våren, som handlar om medierapporteringen om corona. Och det är roligt att se att så många är med här. Och vi sänder även live på Facebook, så vi välkomnar er också som tittar där. Jag heter Lotta Westerberg Thomasson och jobbar som kommunikationsstrateg på Vetenskap och allmänhet. Jag ska leda er här under dagen, höll jag på att säga, under timmen, närmsta timmen. Under 2020 så startade vi alltså den här studien för att förstå hur människor nås av och uppfattar den information som sprids runt den pågående covid-19-pandemin här i Sverige. Undersökningen, den omfattar upprepade mätningar av allmänhetens attityder och även studier av den faktiska medierapporteringen. Det här genomför vi med stöd av Ann-Marie och Gustav Anders Stiftelse för medieforskning. Även LIF, de forskande läkemedelsföretagen, Wennergren stiftelserna och Vetenskapsrådet stödjer oss i det här arbetet. Det kommer gå till så att vi kommer här presentera projektet och några rykande spännande siffror för dagen. Det kommer också bli några reflektioner kring resultaten och en liten gemensam diskussion. Ni som är med och tittar kan ställa frågor under hela tiden via den här Q&A som ni ser ner till i ert Zoom-fönster. Då kan vi se frågorna, svara på dem vi kan och även ta upp några av dessa frågor under diskussionen. Chatten har ni också, och där tänker jag att ni kan ställa frågor som rör mer tekniska frågor, om det är något som inte fungerar eller uppkoppling eller sådär. Så att när det gäller frågor som rör presentationerna och studien, så skriv gärna dem i vår Q&A. Vi kommer vara klara. Klockan 1 är tanken. Först vill jag nu också be er att svara på några korta inledande frågor om vilka det ni är som tittar här, ni som är med i webbinariet, och vad ni tycker om medieklimatet så här långt i coronatiderna. Ska vi se om vi får upp någon liten fråga här som ni kan klicka i. Det handlar om vad ni representerar för sektor och hur ni uppfattar tonen i nyhetsmediernas rapportering just nu. Då ska vi se om vi även kan titta på resultaten när ni har fyllt i. Kan vi dela resultaten? Här ska vi se. Ni som är med i webbinariet, det här ser ni, det är 45% universitet och högskola, men det är även representanter från både massmedia, myndigheter, näringsliv och allmänheten. Och vad gäller tonen då, så är ni ganska neutrala skulle jag vilja säga här, va? 55% tycker att tonen i de svenska medierna varken är uppskruvad eller alarmistisk eller avvaktande och försiktig, utan det ser ju rätt bra ut. Men då blev vi nyfikna på vad övriga Sverige tycker. Så jag vill presentera de forskare som på ett eller annat sätt är involverade i den här studien. Om vi tar nästa bild. Vi har våra egna utredare förstås. Martin Bergman, Gustav Bolin och Fredrik Broneus. Men sen har vi också två stycken doktorander från KI. Olivia och Maike. Och professor Anna-Maria Jönsson. Vi ska få prata med några av dem här och ni kan som sagt ställa frågor till dem via Q&A i ert Zoom-fönster. Nu vill jag med varm hand lämna över ordet till Gustav Bolin som är projektledare för vår studie. Varsågod. Tack snälla Lotta.
Och som Lotta sa så ska vi snart kasta oss in i resultaten som vi har kommit fram till. Men jag tänkte först berätta lite kort bara om bakgrunden till varför vi gör den här undersökningen överhuvudtaget. Och den här coronapandemin har ju inneburit en väldigt speciell situation för det mesta här i samhället, men även då vad det gäller forskningskommunikation, då vi har kännetecknats av en brist på kunskap om en massa frågor, inte allt ifrån vilka åtgärder som är effektiva, om vi kan få ett vaccin och hur smittspridningen fungerar. Så lite kunskap som ändå är framväxande kombinerat med ett överflöd av information. Medieutrymmet har ju fullständigt dominerats av coronabevakningen under våren. Så att därför var vi nyfikna på att undersöka människors just informationsbeteende. Vilken syn på och vilket förtroende man har för olika medier och yrkesgrupper som uttalar sig i medierna under pandemins förlopp. Och den här undersökningen ska jag säga också pågår för fullt. Så att det här är en inblick i work in progress skulle man kunna säga. Och studien i sig utgörs av två separata delar som ändå är sammanlänkade, där den ena är upprepade attitydmätningar där vi då följer människors attityder under våren kring de här frågorna som jag nämnde innan. Här planerar vi för sex olika mätningar, varav vi hittills har gjort fem. Och den femte mätningen, resultatet från den, presenterar vi nu för första gången här idag under seminariet. Och den sjätte och då kanske sista mätningen påbörjar vi också just idag. Så de frågorna går ut i fält just idag. Sen efter det här kommer vi också utföra en medieanalys där vi tittar på själva rapporteringen kring coronaviruset under samma datum som de här attitydmätningarna har gjorts för att kunna titta hur de här relaterar till varandra. Och vi är jätteglada, som Lotta sa, att samarbeta med forskare från Karolinska, då Maike och Olivia och Anna-Maria på Södertörn i den här undersökningen. Ska säga också att den här datainsamlingen som vi pratar om nu sker med hjälp av Kantar Sifo och omfattar då ett riksrepresentativt urval av svenska befolkningen. Och i och med att vi har presenterat resultat löpande under studiens gång så har vi också fått kontakt med ett flertal forskare och grupper i andra länder som antingen planerar eller utför eller har utfört liknande undersökningar, vilket då också möjliggör eller kommer möjliggöra en del jämförelser kring vissa frågor med andra länder som vi kommer återkomma också till och nämna en del av här idag. Men nu vill vi ändå berätta vad vi sett och kommit fram till hittills. Så nu tycker jag vi går över på resultaten. Och om vi börjar med frågan om var människor främst tar del av information om corona. Vilken är den främsta informationskällan? Är det Facebook som står för alla nyheter? Skulle man kanske kunna tänka sig. Nej, om vi kollar på nästa bild så ser vi tvärtom att det är traditionella nyhetsmedier som dominerar vad gäller källor till bevakningen. Åtminstone i mars när vi ställde den här frågan så ser vi också att det är en förhållandevis stor andel som följer myndigheternas presskonferenser direkt. Och det här resultatet, att man vänder sig till traditionella medier så att säga, är också ett resultat som man ser tydligt i andra länder. Till exempel Italien, Tyskland och Finland har ställt liknande frågor som den. Och vilka medier är det då som man tar del av? Ja, det är en fråga som vi har ställt vid tre olika tillfällen och den senaste gången var nu vid den här femte mätningen. Så om vi tar nästa bild så ska vi kolla hur de resultaten ser ut. Då kan vi se här att under hela den här perioden som vi har ställt frågor sedan i mitten av mars så är det SVT eller Sveriges Television då som har varit den absolut vanligaste nyhetskällan. Det gäller både TV-sändningar och webbnyheter. Följt då av
TV4, Sveriges Radio och Aftonbladet som delar, kan man säga, på andra platsen i den här sista mätningen. Om vi tittar specifikt på tidningar som skriver så är det också Aftonbladet som når flest läsare, följt då av lokala morgontidningar och sen Expressen som ungefär en av fem tar del av. Och det är ungefär samma siffra för Dagens Nyheter där, en av fem. Och när det gäller Svenska Dagbladet så är det en av tio. Och här har vi frågat också, som ni ser i formuleringen där, angående den senaste tvådygnsperioden. Ja, förtroendet för de här olika medieredaktionerna då, följer det samma mönster som användandet, kan man ändra, kan man undra. Om vi tittar på nästa bild så ser vi att till viss del gör det, men inte riktigt. Utan här har vi frågat om vilket förtroende man har för medierna när de rapporterar om corona, och då ser vi att det är public service som kommer allra högst, både SVT och Sveriges Radio. Och sen kommer då TV4 och de rikstäckande morgontidningarna, Dagens Nyheter och Svenska Dagbladet, som kommer före både lokala morgontidningar och kvällstidningar, som alltså ligger ganska lågt i förtroende jämfört med användning. Och det här är egentligen inte något nytt, utan de här resultaten, både kopplat till användning och förtroende, ligger ganska mycket i linje med både våra egna och andras tidigare undersökningar kring medieanvändning, som till exempel Förtroendebarometern eller SOM-institutets undersökningar sedan flera år. Vi ser inte några kraftiga förändringar i förtroendenivåer heller mellan början av april och mitten av maj, som ni ser här. Flera medier ligger några procentenheter lägre i den nyaste mätningen, men i flera fall så är de inom felmarginalen och avviker som sagt inte heller direkt ifrån undersökningar som utförda innan den här pandemin startade. Ja, om vi ser till själva innehållet i medierna då, då skulle jag vilja lämna över ordet till min kollega Fredrik Bronéus som ska berätta lite mer om det. Tack så mycket för det, Gustav. För att få en bild av hur allmänheten uppfattar nyhetsrapporteringen generellt så har vi ställt en fråga om hur man uppfattar tonen i de svenska nyhetsmediernas rapportering om coronaviruset. Och de resultaten ser vi på nästa bild. Och här har vi svarsalternativen mycket. Avvaktande försiktig, ganska avvaktande försiktig, ganska uppskruvad alarmistisk, mycket uppskruvad alarmistisk eller varken eller. Och som ni ser så har vi gjort då tre mätningar sedan mitten av mars. Och vi ser en sjunkande andel som anser att bevakningen är ganska eller mycket uppskruvad alarmistisk, samtidigt som vi då ser ökande andelar av varken eller och ganska eller mycket avvaktande försiktig. Det finns förstås olika möjliga förklaringar som skulle kunna bidra till den här förändringen, och det skulle kunna vara att medierapporteringen faktiskt har blivit mindre alarmistisk. Det skulle också kunna vara att allmänhetens attityd till coronaviruset har förändrats mot det alarmistiska hållet och att man där upplever ett högt tonläge i rapporteringen som balanserat. Men det skulle också kunna vara en förändring mot att man blir avtrubbad av den här exponeringen för medierapporteringen med högt tonläge. Alltså att det alarmistiska är det nya normala. Om vi jämför med en undersökning i Italien så såg man där från början av mars till början av april att befolkningens syn på coronaviruset och pandemin, den blev mer allvarlig och folk fick en ökad upplevelse av risk, och bland annat så såg man det då i en kraftig minskning av andelen som ansåg att riskerna med coronaviruset överdrevs. Om vi i vår undersökning tittar på olika grupper
papper så verkar det som att de här upplevelserna av rapporteringens ton är ganska jämnt fördelad i befolkningen som helhet. Även om vi också ser vissa skillnader mellan exempelvis kvinnor och män och inkomst och åldersgrupper. Men de här skillnaderna har inte varit konsekventa över tid. Så i senaste mätningen då så tycks till exempel personer med högre inkomst anser att tonen i rapporteringen är mer alarmistisk och uppskruvad än personer med lägre inkomst, medan vi inte såg något sånt samband i den andra mätningen då i slutet av april. Där vi istället såg en könsskillnad i att fler män än kvinnor upplevde tonen som alarmistisk och uppskruvad. Och det ska ju förstås bli jättespännande när vi då i den här medieanalysen som Gustav var inne på lite grann börjar titta på det faktiska innehållet i mediernas rapportering för att undersöka hur tonen faktiskt såg ut och eventuellt då förändrades under pandemins förlopp. Men det ska ni få höra mer om av Anna-Maria Jönsson om ett litet tag. Vi har även ställt en annan fråga som har med allmänhetens syn på medierapporteringen att göra. Och det är den som kommer på nästa bild. Och här har vi, som ni ser, bara gjort en mätning hittills. Och det var i slutet av april. Och den andra mätningen den påbörjas idag. Men i aprilmätningen så ser vi att mer än 2/3 tyckte att medierapporteringen gav den information som de behövde om coronaviruset. Lite fler än hälften tyckte att den var transparent. Och att lite färre än hälften ansåg att den gav utrymme för olika perspektiv och ståndpunkter. Och även här finns det vissa skillnader mellan olika grupper. Och den kanske mest tydliga skillnaden på rak arm ser vi om vi jämför partisympatier. Där det finns en markant lägre andel bland de som sympatiserar med Sverigedemokraterna som upplever att de får information som de behöver, att rapporteringen är transparent och att den tar in olika perspektiv. Återigen, om vi skulle jämföra med den italienska undersökningen och deras mätningar i mars och april så ökade andelen som tyckte att massmedierna gjorde ett bra jobb under pandemin från 47% till 63%. Och enligt våra tyska kollegors undersökning i april så var det 77% då av tyskarna som kände sig välinformerade om coronaviruset. Och även om de här resultaten inte går att jämföra rakt av med våra egna resultat så kan man säga att de åtminstone är i linje med varandra hittills. Alltså, överlag upplever människor att de har information som behövs och det mesta av den informationen kommer från massmedier. Och därmed skulle jag vilja lämna ordet vidare till min kollega Martin Bergman för en närmare titt på hur svenska folket ser på olika yrkesroller i mediernas rapportering om pandemin. Ja, tack så mycket Fredrik. Ja, det som är intressant i den här massiva medierapporteringen om coronapandemin att det är ju många som får komma till tals och det är personer som representerar då olika yrkesgrupper i samhället. Och en central fråga i den här undersökningen som vi gör är ju hur allmänheten ser på de här olika grupperna. Är det vissa personer som uttalar sig som man har ett högre förtroende för eller som är mer tillförlitliga än andra? Så därför frågade vi just vilket förtroende man har för 5 av de här yrkesgrupperna när de uttalar sig om coronapandemin. Och de grupperna är läkare, sjukvårdspersonal, forskare, myndighetspersoner, politiker och journalister. Och resultaten kan vi se på nästa bild som kommer här. Och det här är den enda frågan då som vi har faktiskt har ställt 5 så att vi har en ganska lång tidsserie på den. Och det som är mest iögonfallande när man kollar på det här är att det finns en väldigt stor variation i synen på de här olika grupperna där då allmänheten har en betydligt högre förtroende för läkare, sjukvårdspersonal och forskare jämfört till exempel med myndighetspersoner. Och längst ner då på den här variationen, skalan, så kommer då politiker och journalister. Och i den här allra senaste undersökningen som vi presenterar resultaten från idag så var det då 89% utav allmänheten som sa att de har ett ganska stort eller mycket stort förtroende för läkare och sjukvårdspersonal
när de uttalas om coronapandemin. Och motsvarande siffra då för forskare är 82%. En andra sak man kan se på den här figuren, det är att den här inbördesordningen är bestående över tid också. Förtroendet för läkare, sjukvårdspersonal och forskare är generellt högre än för de andra grupperna och har så varit sedan i mitten, slutet av mars. Så att det är konstant. Man kan också se viss förändring över tid som jag tycker är intressant att ta upp också. Och den förändringen handlar kanske framför allt om där i slutet av mars, skillnaden mellan första och andra mätningen där vi såg en uppgång i förtroende för flera av de här grupperna som sen planade ut eller la sig på någon slags platå för att sedan gå ner också för vissa grupper. Och det här blir kanske extra speciellt tydligt om man kollar på förtroendet för myndighetspersoner som ju initialt när vi började med mätningarna låg på 60% som hade mycket eller ganska stort förtroende för myndighetspersoner. Och som gick upp 12 procentenheter till 72% för att nu i femte mätningen gå ner på 60% igen. Så den har fått en tydlig bågform, den kurvan. Vilket jag tycker är synnerligen intressant i sammanhanget här. Jag skulle vilja väldigt snabbt också vilja göra en liten internationell utblick. Gustav nämnde tidigare att det är flera andra länder som har gjort liknande undersökningar också. Ett av de länderna är Tyskland och just den här frågan har de ställt ganska exakt likadant. Så jag tycker det kunde vara intressant att slå ett öga på deras resultat också. Och den bilden kommer här. Och det här är en bild från deras rapport och den är på engelska men jag kan guida er igenom och säga kortfattat att den följer samma mönster som i Sverige. Att man har ett högt förtroende, det högsta förtroendet har man för läkare och sjukvårdspersonal följt av forskare. Och sen kommer myndigheter på tredje plats, myndighetspersoner ska jag säga. Och följt av politiker och journalister. Så det följer samma mönster i Tyskland. Det som är intressant i jämförelsen där det är att Sverige tenderar att ha en mer extrem hållning åt bägge hållen kan man säga. Att vårt förtroende för läkare och forskare till exempel är betydligt högre än, eller aningen högre än i Tyskland. Samtidigt så är vårt förtroende för politiker och journalister när de uttalar sig om coronapandemin lägre än i Tyskland. Så att det är liksom en större variation i förtroendet för de här grupperna i Sverige än i Tyskland. Vi vet också från tidigare studier, Vetenskap och allmänhet har ju undersökt svenskarnas attityder till forskning och just förtroendet för forskning och vetenskap under lång tid. Och vi vet att just när det kommer till forskning så är en viktig faktor för förtroendet och som kan påverka förtroendet för forskning. Det är om man upplever att det finns en samstämmighet i forskningen och om det finns då motsatt, om det finns motstridiga forskningsresultat så kan det upplevas som att ha en negativ effekt på förtroendet för forskning. Så därför så tyckte vi att det kunde vara intressant att även i det här ljuset av coronapandemin ställa frågan om huruvida man tycker det finns en samstämmighet i när olika grupper uttalar sig om coronapandemin. Och det här läget som vi är ju ganska exceptionellt för att det är mycket ny kunskap som måste produceras ganska fort. Och en naturlig del i det kunskapsgenererandet är ju att det finns inslag av en viss osäkerhet och motstridiga uppgifter. Så då ville vi ställa en fråga kring det också. Och den resultaten från den frågan ser vi här på nästa bild. Och då frågar vi för de här fem grupperna då hur samstämmiga man uppfattar att de här grupperna är när de uttalar sig i media. Och vi kan se att man tycker att läkare och sjukvårdspersonal följt av myndighetspersoner är mest samstämmiga i sina uttalanden. Följt då forskare, politiker och journalister längst ner. Och det som är intressant är också att det har generellt sett
allmänheten uppfattar att samstämmigheten har blivit aningen mindre över tid också. Det här är två mättillfällen i början av april och mitten av maj. Och under den perioden så uppfattade allmänheten då att samstämmigheten gick ner en aning. Och det är framför allt påtagligt om man kollar på just forskare, där då det var 72% utav allmänheten som sa att de uppfattade forskare som mycket samstämmiga eller ganska samstämmiga vid första mätningen då i april. Och den siffran har gått ner till 57% nu i mitten av maj. Och med det så lämnar jag ordet tillbaka till Lotta. Tack Martin. Jag vill bara påminna om att ni kan skriva in frågor via vår Q&A som ni hittar ner till i ert Zoom-fönster om ni är med i webbinariet. Jag själv tycker att det var väldigt intressant just det här med sista som du pratade om där Martin med forskarna, att samstämmigheten hade, man tycker att den har minskat. Nu har vi fått in en fråga här i chatten innan vi går vidare, och det står så här: politiker och journalister är grupper som man förväntas ha låg tilltro till, vilket kanske påverkar svaren. Det vore ju intressant att i en kommande mätning något mer specificera de här kategorierna, till exempel ja, socialministern eller Aktuellt på SVT eller rent av Mats Knutsson på Aktuellt. Skulle det kanske ge något högre och mer konkret förtroende? Är det någon som vill svara på den frågan och tanken? Är det något som kommer senare med själva medieanalysen kanske? Jag kan svara kort bara på det. Jag håller med liksom förutsättningen att man kan förväntas ha lägre tilltro till de här grupperna, och det är också vad man har sett i tidigare mätningar, att de generellt dras med lägre förtroende. Och jag tror att det blir extra tydligt i den här mätningen också när vi ju frågar specifikt om de här grupperna när de uttalar sig om coronaviruset, som ju i mångt och mycket är en medicinsk fråga. Och om man då har de här grupperna jämte till exempel medicinskt utbildad personal, läkare eller forskare, så är det naturligt, tror jag, att de hamnar på en lägre förtroendenivå. Om de automatiskt skulle hamna på en högre förtroendenivå, om man specificerade, är jag inte så säker på. Men jag kan tänka mig att det skulle skilja i alla fall. Beroende på åt vilket håll man specificerade, så tror jag att nivån skulle kunna bli både högre och lägre. Det är mina spontana tankar. Jag tänkte gärna inflika någon spontan tanke där. Jag också. Det är en väldigt intressant fråga, tycker jag. Jag tror att det är en fråga som man skulle kunna ha nytta av att ställa i kvalitativa sammanhang. Att resonera kring, till exempel i intervjuer eller fokusgrupper. Att se lite grann hur, för det som ni säger, att det blir ju väldigt hopklumpat här, och att man gör en intuitiv jämförelse med de andra grupperna, men att resonera kring vad det är som gör att förtroendet ser ut på ett eller annat sätt, och om man tar in även individaspekter i det. Precis, vi har fått in ytterligare en fråga som handlar delvis om samma sak, att om ni har tittat på förtroendet just till vetenskapsjournalister och den typen av rapportering, och inte bara media i stort. Är det någon som vill kommentera? Vi har inte kollat på förtroendet för just vetenskapsjournalister, men det är någonting som vi kommer, Vetenskap och allmänhet gör två stycken årliga undersökningar också, där vi bland annat gör vi en egen undersökning som vi kallar för Vabbarometern, och sen så samarbetar vi med SOM-institutet också och har frågor relaterade till forskning och vetenskap i nationella SOM-undersökningen. Här ställer vi frågor generellt om
om forskning och vetenskap. Och de här görs efter sommaren under hösten. Och de ska ju bli synnerligen intressanta just i år att kunna ställa mer generella. Här ställer vi frågor om just förtroendet för forskare till exempel just kring coronapandemin och uttalanden kring coronapandemin. Det ska bli väldigt, väldigt spännande att ställa frågor mer generellt om forskning just och se hur det faller ut. Ett tillägg till det bara att i år så planerar vi fundera på att ställa frågor även kring förtroendet och synen på vetenskapsjournalister för att kunna ha det. Det är någonting som jag gjort tidigare också föregående år. Men just i år så blir det ju speciellt intressant i och med att mycket av rapporteringen har hamnat på liksom vetenskapsjournalister och vetenskapssidorna just kring pandemin också. Så att det får vi lov att återkomma till senare. Tack så mycket Martin. Ja, vi ska gå vidare och prata lite mer om vad som händer härnäst då i den här pågående studien. Jag påminner igen, skriv gärna in frågor i Q&A-sektionen som ni hittar längst ner i Zoom-fönstret så kan vi ta upp dem sen till paneldiskussionen. Men nu lämnar jag över till Anna-Maria Jönsson. Tusen tack. Ja, jag ska ju prata lite grann om då som är, kan vi säga, nästa steg eller då själva medieanalysen när det gäller nyhetsmedierna framförallt och rapportering om corona covid-19. Lite grann kan man ju tänka att det implicit har framgått av bakgrundsbeskrivning och det vi har pratat om, men tänkte ändå säga någonting om varför tycker vi då det är viktigt att göra det. Och det ena är förstås då att vi ser att nyhetsmedierna dels i samband med den här krisen men också i tidigare kriser, visar ju tidigare forskning, så är det nyhetsmedier på olika sätt som är medborgarnas främsta informationskälla. Och det gäller framförallt i sådana här sammanhang där det är saker, ska jag säga, fenomen där man inte själv som medborgare har någon direkt erfarenhet, det kanske inte man kan, ska jag säga, ta på påtagligt. Medierna, nyhetsmedierna visar också mycket forskning, påverkar på olika sätt medborgarnas attityder, ageranden och förstås också ett självklart samband med förtroendet för olika aktörer i samhället och inte minst då förtroende för medierna själva, så medierapporteringen i sig påverkar detta. Det finns en rad olika förvisso relaterade aspekter som gör att det är intressant att titta på det här. Och inte minst är vi förstås jättenyfikna nu efter de här resultaten från attitydstudierna och se hur ser det då ut i nyhetsmedierna. Lite grann har man sett redan med blotta ögat, men nu ska vi göra en mer systematisk innehållsanalys. Som sagt, vi vet om det här sambandet och det kan man diskutera väldigt länge kring hur det ser ut egentligen. Samband mellan mediernas innehåll och medborgarnas uppfattningar och attityder. Men det finns ett tydligt samband, men man kan aldrig egentligen säga att det är ett kausalt samband. Det är väl lika bra att slå fast på en gång. Så man får liksom resonera kring hur de här olika faktorerna påverkar. Det som vi tänker framförallt att fokusera på, kan man säga, kommer tillbaka till det lite. Men det är hur olika aktörer, och då framförallt de här aktörerna som vi har frågat om i attitydstudien, hur de framställs i nyhetsmedierna. Vilka budskap de har. Och vilka teman som framställs i samband med och så. Så får vi titta lite på hur det då kan möjligen kopplas till de här attitydundersökningarna. Och sen bara en liten allmän reflektion eller kommentar till det som har visats i attitydstudierna, så kan man väl också där se att det stämmer väl överens med det som tidigare forskning brukar visa när det gäller medieanvändning i samband med kriser. Att man som regel går till traditionella medier och inte minst då till public service medier. Det är väldigt, kan säga, ser man egentligen i samband med alla kriser. Sen finns det förstås också ett mönster även i kristider när det gäller, kan säga, publikens fördelning i medieanvändningen. Och det tror jag att vi kanske också skulle kunna titta på sen, men vi har inte riktigt gjort det. Men alltså, vissa grupper trots allt går fortfarande i större utsträckning till vissa medier och andra grupper går till andra medier. Får vi se om vi ser några ytterligare kopplingar där. Nåväl, men det vi nu ska göra är alltså en kvantitativ innehållsanalys, som brukar säga, av svenska nyhetsmedier. Vi kommer att ta fram ett sånt här kodschema, som det heter. Ett antal frågor eller teman, som man kan säga att man ställer frågor till texten i nyhetsmedierna. Vi går igenom ett större antal artiklar och ska då analysera dem, samtliga de här utifrån ett antal
olika aspekter som vi intresserar oss för. Som jag nämnde tidigare så har vi tänkt framförallt då på att fokusera på teman, olika aktörer, bara påminna till exempel då de här forskare, myndighetspersoner, politiker, hälso- och sjukvårdspersonal, journalister och så vidare. Vilka budskap de här förmedlar och också då tonen i nyhetsrapporteringen för att också relatera till den här synen på hur man uppfattar tonläget. Här ska jag bara säga också i relation till den fråga som lyftes tidigare att här har vi tänkt att vi ska också vara mer detaljerade när det gäller just aktörerna. När det gäller forskare har vi bland annat pratat om att faktiskt till och med gå ner och specificera namn på forskare. Vi har också pratat när det gäller myndigheter att det är en kategori som måste, ska jag säga, måste bli lite mer detaljerad så att gå in på till exempel lyfta ut Folkhälsomyndigheten och kanske MSB och så vidare. Nu är ju inte det här klart än så vi vet inte exakt hur det kommer se ut, men det är i alla fall något vi har tänkt. Sen är det klart att hur man då relaterar det sin tur till förtroende, det får väl ta kanske i nästa steg. Jag tror Gustav nämnde lite det här, men jag säger i alla fall igen. Alltså tanken är att vi ska analysera medierapportering i samband med alla de här attitydundersökningarna. Och planen är att börja 2 eller möjligen 3 dagar innan själva attitydundersökningen går ut. Och sen ta med hela analysperioden under hela, kan jag säga, de här respektive 6 nedslagen. Så det blir väl då en 7 dagar per de här 6 nedslagen på attitydundersökningarna. Det här blir ju ganska mycket material som ni säkert förstår. Otroligt mycket som ni också nämnt tidigare, rapportering som har varit kring corona och covid-19. Så att det här är en utmaning som vi står inför just nu i gruppen och välja ut hur vi ska, vad ska vi göra, liksom välja i allt det här. Ska vi välja kanske snarare vissa medier eller ska vi välja vissa typer av artiklar och så vidare. Man kan väl bara säga att så långt så har vi nog tänkt att vi primärt kommer att fokusera på de medier där vi har sett att det är utifrån de här attitydundersökningarna de medier som folk framförallt har vänt sig till. Och vi kommer också då eftersträva en viss spridning eller typer av medier. Så vi fångar in dagspress, och med det menar jag då både kvällspress och morgonpress, den traditionella. Och också etermedier och framförallt kanske då tv i det här fallet. Av metodskäl, ska jag säga. Vi har också tänkt att vi ska, jag säger nyhetsrapportering hela tiden, men det vi vill är, förutom att titta på det mer traditionella nyhetsrapporteringen, också få med, i alla fall i nuläget säger, har vi pratat så, att få med debattartiklar och ledare. Det leder kanske lite, kan säga, olika typer av frågor där, men det är spännande att se när det gäller bilder av aktörer och inte minst kanske då, vi är också intresserade av hur forskningen och kunskapsläget framställs, och det kan vara väldigt spännande att se just relation till sånt som leder och debattartiklar. Så forskningen och forskares roll kan man säga står i fokus för våran studie, även om det finns massvis med intressanta aspekter i medierapporteringen. Man skulle kunna hålla på väldigt länge och studera mediebilden av corona och covid-19, och det görs ju förstås också andra studier runt om i landet och i världen som vi redan har hört om. Men bara en kort reflektion vad man kan se redan nu i den här rapporteringen. Saker som lyfts fram, eller har man sett i alla fall, är att rapporteringen särskilt inledningsvis var överlag tämligen negativ generellt sett. Vi har också sett ett ganska stort Stockholmsfokus i rapporteringen, och kanske i relation till det kan man också säga att när rapporteringen har karaktäriserats av, ska man säga, någon slags vi och dem perspektiv, och då pratar jag dels om Stockholm kontra övriga landet, men inte minst framförallt kanske då Sverige kontra övriga världen. Hur uppfattas Sverige, Sveriges strategi och så vidare. Det är en väldigt, ska jag säga, tydlig diskurs i hela den här medierapporteringen. Och mer generellt kopplat till allmän kriskommunikationsforskning, så kan man säga att både kriskommunikation generellt och medierapportering brukar delas in i olika faser. Väldigt kort här nu då, men första brukar man säga akutfasen, där medierna och andra myndigheter och aktörer försöker få fram så mycket uppgifter som möjligt, så snabbt som möjligt. Den kan man väl säga att till viss del har kommit förbi, även om uppgifter och siffror är fortfarande en väldigt stor del av den här rapporteringen. En andra fas är den kompletterande fasen, med mer plats och perspektiv och fördjupningar. Och sen har vi då den tredje fasen som kallas den ansvarsutkrävande fasen, som man kan säga att vi är på väg in i, eller har klivit in i början i alla fall. Och då får vi se lite hur det också kommer att påverka möjligen kopplingen till våra resultat. Slutligen ska jag bara säga någonting om tidsplanen. Jag har väl också
kommit upp lite grann tidigare, men vår förhoppning är att vi ska kunna komma igång med kodningen mot slutet av sommaren. Kan vi säga att vi ville invänta det här resultatet av den sista attitydundersökningen innan vi så att säga lägger den sista handen vid planen på innehållsanalysen. Så att det ska vi göra i sommar och sen förhoppningsvis komma igång med kodningen slutet av sommaren. När det här är klart så är det plan att det ska redovisas i en rapport, minst den i alla fall, som då knyter samman attitydundersökningar med medierapportering. Och tidsplanen just nu är i alla fall att den ska kunna komma någon gång i slutet av hösten 2020. Det är vad vi hoppas på. Ja, jag tror jag stannar där. Tack så mycket, Anna-Maria. Ja, det är ett stort jobb ni har framöver, helt klart. Nu tänkte jag att vi öppnar upp för alla forskare här att kunna kommentera lite grann runt studien. Och jag inbjuder igen att ni som är med i webbinariet kan skriva frågor direkt i Q&A. Vi har redan fått ett par frågor, så jag tänkte fråga er hur har ni stött på det här med desinformation som ju är på mångas läppar när det gäller den här coronarapporteringen? Och det är väl just när vi pratar kriskommunikation som du nämnde, Anna-Maria, i början, när man vill ha så mycket information som möjligt, att det blandas in både det ena och det andra. Har ni sett något sånt? Jag bara säger det, för jag glömde faktiskt att jag tänkte att jag skulle nämna det. Du kan säga att jag har inte analyserat det på det sättet, men det är ytterligare en sån här, kan jag säga, typisk tematik eller karaktäristisk tematik i medierapporteringen också, hela diskursen kring corona och covid-19, så finns det ju hela tiden den här tematiken kring desinformation och fake news, och inte minst kanske relation till olika länders rapportering och hur man hanterar det här. Så det är väldigt svårt att förstås komma undan det temat. Men exakt hur jag ska fånga upp det, vet jag inte. Mm. Ja. Om vi tar en allmän fråga då. Vi ska hälsa Maike välkommen också här till paneldiskussionen. Du kommer ju titta väldigt mycket på den här medieanalysen. Du har ju inte hunnit börja än, men är det någonting som du är förvånad över i det lilla som vi hittills har sett? Yeah, so I'm going to speak in English because my Swedish, I can understand it, but it will not be very clear to everyone else listening. I've been really interested in the results so far, and we actually looked specifically already at the question about förtroende in these specific jobs. And we could actually see from first analysis that people, that there are quite some differences between people who have high confidence and low confidence. So we can see across the board, so people who have trust in doctors, researchers, politicians, it's mainly women who have the higher trust compared to men. That was quite a big statistical significant finding. We also see that people who are older, so 55 plus, compared to the younger group, are less likely to say that they don't have confidence or trust in these people, which is quite interesting, I think, because these are the people who are in the highest risk group to get corona or like severe corona. So there's a lot of things to unpack, I think, in the data. There's a lot of underlying associations where we can see maybe people are more likely to trust, who are more likely to have no trust. Gustav also said a bit about that, with political parties having an influence. So there's a lot of more research that we can do on this data. I'm very happy to be part of that. So we're looking now specifically at the trust question, but we'll also look at the various other questions that we have discussed already. And I think it's also really interesting coming from Holland to see, of course, here the Swedish strategy is very different, but to see like the curves also in trust, that it went up in the beginning, it stayed quite high, and you see for some groups it's going down. So that's quite an interesting trend we can already see. And I also wonder if that has anything to do with people who actually listen more to foreign media. Because it can also be it, or I know from Holland that there's quite a campaign going on right now to say how bad Swedish strategy is. So also wonder if we can see some associations there.
So it's really interesting, I think, to dig further into this and also work together with researchers in Germany, which is very interesting to see how their patterns are in Italy. So yeah, we'll continue graving and digging into this data. Yes, that's really nice. We're looking forward to see the results, att se vad som vi kan analysera i slutet. Ska vi fråga Gustav igen då? Vad har du reagerat mest på så här långt? Vad förvånar dig i det ni har fått in hittills? Ja, men en del olika saker. Jag tänkte på det som Anna-Maria tog upp innan, som ju egentligen inte är ett förvånande faktum, att vi vänder oss till traditionella medier så att säga, i tider av kris, att vi vet det sedan tidigare. Men jag tyckte ändå att det var slående att sociala medier så att säga verkligen inte är primärkälla till information för de flesta. Tänk att det också knyter an till den här frågan som kom innan om desinformation och fake news, som ju nu, i och med att det har varit en sån enorm bevakning i alla traditionella medier också kring corona, så finns det förstås en massa exempel, även om inte vi har hunnit titta specifikt på det, på felaktig rapportering även i liksom vanliga medier så att säga. Men annars generellt så brukar man ju förknippa spridningen av fake news med sociala medier i högre grad. Jag vet också faktiskt, även om vi ju inte alls har liksom haft sökljuset ditåt än, så är det ju superintressant. Och jag såg häromdagen en studie från Storbritannien som hade just tittat på fake news. För det finns ju en del konspirationsteorier och så kopplat till corona som vissa sådana här trollfabriker försöker pumpa ut. Men, och som hade tittat på brittiska medborgare som konfronterades med de här. Och att de visade sig vara väldigt bra, bättre än forskarna trodde, på att identifiera vad som är sann information så att säga, och vad som är konstruerad eller fake news. I would also like to add a little bit to that. I also work for Gapminder. And we're doing lots of surveys there also about misconceptions, what Gustav was saying, believing, for instance, that 5G networks spread the virus or that it came from Chinese labs. We can really see associations there with people who believe in this. They're also more likely to say that they don't do anything to prevent infection. So we can really see associations there between believing in the wrong information and fake news and in other bad behaviors, practices. Of course, this is associations. This is not causality. This is surveys. But we see this consistently across different countries and across different time points. So it's a very interesting observation, I think. And we should definitely also try to study this further. Tack. Jag, eftersom ni alla här är forskare, utbildade forskare, så tänkte jag liksom, kan inte reflektera lite över hur ni tycker att forskning och forskare ändå har rapporterats om i dessa coronatider. Vad säger Fredrik? Har det kommit fram hur forskningen går till och vikten av den i det här medieklimatet? Det är ju något som vi har pratat om mycket på VA och både internt och kanske med externa samarbetspartners också. Att det är, och andra som uppmärksammat det också förstås förutom vi, men att det är väldigt intressant med den här forskningsprocessen som nu pågår inför öppen ridå, mer eller mindre. Att forskare, den här, ett resultat kommer ena veckan som motsäger ett annat resultat som kommer nästa vecka, och den här vetenskapliga diskussionen och inneboende osäkerheten i forskning har nog aldrig debatterats så snabbt och så intensivt i medierna som nu. Tidigare har vi haft, som vi har sett i våra undersökningar, att ett vanligt exempel är forskning om nutrition, livsmedel, där man ser
folk säger att ja, men det är svårt att veta vad man ska tro på, för ena veckan är kaffe bra, nästa vecka är kaffe dåligt. Här är det närmast en pingpongmatch i vissa avseenden, och hur det här påverkar förtroendet är väldigt intressant att kika på. Det är också väldigt intressant att det är så pass, trots att det är en medicinsk fråga i grunden, att det är en andra forskare som också kommer fram i andra ämnesområden, även om kanske inte riktigt lika stor utsträckning som virologer och mikrobiologer, så ser vi ändå forskare som har andra specialiteter, statsvetare och ekonomer och så vidare. Och jag bara tänker att det absolut mest intressanta, det är ju sen att titta på den här kurvan, ju fler mätningar vi får, att se hur ser det här ut över tid. Det här förloppet som vi nu är i, att historia verkligen skrivs medans vi gör de här undersökningarna. Nu har vi ju en mätning till som vi gör, och sen håller vi ju på att leta efter finansiering för att göra fler mätningar, men det är ju verkligen att ha möjligheten att följa det här så nära som möjligt för att få se. För pandemin har så olika faser och det ser väldigt olika ut i olika länder och beroende på var man befinner sig någonstans. Så det är jättespännande, och ju mer vi kan få in, desto fler slutsatser kan vi naturligtvis dra efteråt. Ja, det här med andra länder. Kan inte du, Martin, bara... Du pratade ju lite om Tyskland där. Vad är den största skillnaden då, förutom våra olika politiska strategier i de olika länderna, i de här studierna och tillit? Vad är det du har stött på mest hittills då, som är skillnader mellan de olika länderna? Största skillnaderna, det vet jag. Jag tyckte en väldigt intressant sak med just den tyska undersökningen också var att de, precis som vetenskap och allmänhet, så ställer de frågor också kring förtroende för forskning och vetenskap generellt. Och det har de gjort många år tidigare, innan här coronapandemin. Och det de kunde se, det var att just när de ställde den under coronapandemin, så steg förtroendet för forskning och vetenskap generellt ganska markant och la sig på en mycket, mycket högre nivå jämfört med den tidigare liksom, tidslinjen som de hade då på förtroendenivåerna. De har gjort två stycken vågor eller två undersökningar under coronapandemin. De kunde se att den steg väldigt högt i första undersökningen och sen så att den minskade aningen, men fortfarande ligger på en högre nivå än innan coronapandemin. Och det tycker jag också var intressant i jämförelse med Sverige då, att det ska bli väldigt spännande att följa det här utvecklingen i Sverige och göra våra undersökningar efter sommaren för att se ifall 2020 års undersökningar kommer liksom visa på en generell större förtroende och större tilltro till vetenskap i samhället.